God morgon. God morgon. Ola Lustig, Karin da Silva och Daniel Paris sitter här lite nerviga för nu ska vi busringa. Oh. Ja, precis. Max har skrivit in till oss att han vill att vi ska lura hans lättlurade svärmor Kristin. Hon har en Opel som han gärna vill att det ska hända någonting med. Ja, okay. Max vill busringa sin svärmor. Har han någon slags dödsönskan? det är vågat. Jag gillar initiativet. Alltså. Dumt. Vad heter svärmor, sa du? Kristin. Kristin, då ringer vi. Lycka till. Kan ni vara tysta nu? Mm. Ja, det är Kristin. Detta är Kristin Kristensson. Ja. Detta är kommissarie Gunvald Larsson, ringer ifrån polismyndigheten i Borlänge. Har du en minut? Ja, en liten minut. Jag sitter och kör bil, men ja. Är det dig vi jagar i din Opel? Är det den? Nej, nu är jag med jobbet. Okej, men stämmer det att du har en bil, en Opel med registreringsnummer WPR198? Är det din? Nej, det är det egentligen inte. Ja, jag ska ta den nu, tänkte jag. För jag, oj, nu ska jag till höger här. Det var inget bra att sitta och köra bil, men det vore jättebra om du kunde svänga in vid vägen, va? För att det är så att den här bilen har blivit stulen och befinner oss mitt uppe i lite grann av en biljakt här och försöker få den här bilen att stanna. Nämen. Ja, det är väldigt olyckligt. Jag var lite orolig att det var du som körde, men då vet jag att det är inte du som sitter bakom ratten i alla fall. Nej, det är det inte. Okej. Okay. Jag kan säga att vi är norr om Pungmackarbo nu och jag har förföljt den här bilen nu i 10 minuter ungefär. Nej, men kära någon. Jaha. Nej, men vänta. Oj, vänta. Jag måste bara... Jag är i Göteborg och kör här. Ja, okej. Okej, nej men kära någon. Ja. Den här bilen används som flyktbil nu. Det har varit ett rån här på Gina Tricot inne i Borlänge under morgonen. Och det hänger scarfs här och galgar och påsar. Och det ligger rätt så mycket ut efter vägen här också. Det är en fruktansvärd syn. Nej men gud, ursäkta att jag skrattar, men det var ju nästan lite komiskt. Ja, nej, jag förstår. Och jag sitter här samtidigt som jag försöker få tag på den här bilen, så försöker vi liksom luska lite grann i det här ärendet. Men det vi kommer behöva göra är att plocka in dig på förhör. Okej. Du är misstänkt för tillhandahållande av flyktbil och grovt väpnat rån. Nej. Okej. Så pass starka misstankar är det vi har, va? Nu ska vi se här. Nu kör bilen av. Vänta, jag ska stänga av sirenerna. Så. Han har kört av vägen här. Jag stannar på behörigt avstånd. Han svängde av precis. Det stod en stor skylt här vid sidan av vägen. Där stod det: Kristin är världens bästa svärmor från Max. Det är Ola på Energy här. Nej, men oj. Ja, du behöver inte vara orolig. Bilen, Opeln, den är i alldeles utmärkt skick. Okej. Ja, det var lite kul. Hur är Max som svärson egentligen? Ja, men jag säger det, så man är världens bästa svärson. Ja, men vad härligt. Underbar kille. Tack, kul att få prata med dig. Ha en jättetrevlig dag. Ja, men tack detsamma. Hej då, Kristin.